Men ni ska väl egentligen ha sommarlov nu? Ja, men det här är ju som sommarlov. Det är, man är på Fjäderholmarna och det är jättemysigt där när vi gör. Så brukar vi äta lunch där och sådär. Så det är mysigt. Benjamin, att jobba med storasyrran då, hur funkar det? Om du är ärlig. Okej, ja, men det funkar ju. Men det kan ju bli att det blir lite tjafs sådär. Hur löser ni det då? Ja, det är väl att man har koll på sitt eget. Sune, kan du plocka från dig själv? Är du tjejtjusare och så där? Ja, det är jag. Det är jag verkligen. Verkligen. Ja. Nej, men det är jag. Ja. Jag gillar tjejer. Jag vet inte vad han har för namn. Vad ska det bli sen när du blir stor då? Alltså, jag hoppas att man får liksom... Alltså, jag hoppas att jag gör det som jag gör nu, för det tycker jag är jättekul.